uppgift nu är 24, eller 28, vad säger den? Rita kurvan, nu har jag ritat där, så ni ser det redan. Kurvan är x upp till 3 subtraherar med 180, x upp till 2, därmed 6000. Därmed 6000x, därmed 45000. Och bestäm extrempunkternas koordinater med hjälp av derivata. Ska vi börja med att derivera då? Så har vi y' är lika med 3x upp till 2. Så tar vi med 2 multiplicerar med 180x. Och där är med 6000. Det blir 0 där. Och det ska vara lika med 0. Så har vi 3x upp till 2. Så tar vi med 360. 36x. Och där är med 6000. Är lika med 0. Om vi dividerar allt med 3 så har vi x upp till 2, subtraherar med 12 eller 120x, och därmed med, vad blir det? 20, blir det 2000, är lika med 0. Ja, då får vi 4 och 5. Mm. 10 gånger 20. Eller 100 gånger 20. Och det går ju. Negativ 100 och negativ 20. Då blir det 120, ja. Mm. Okej. Okay. Då tar vi, egentligen ser det så här nu, jag vet 120, x, så tar jag med 100, sen x så tar jag med 20, är lika med 0. Så har vi, x sub 1 är lika med 100, x sub 2 är lika med 20. Om ni tittar på figuren här, där är det, och där är det. Men om ni kan inte faktorisera så gör jag med PQ-formel. Jag läser det med en annan penna. Så har vi x är lika med. Vad blir det då? Negativ. Och vad p är negativ 120. Det är där med 2. Och där med, och så tar jag med negativ 120 dividerat med 2 i kvadrat. Minus 2000. Så har vi 60. Och därmed subtraherar med 60 upp till 2, det är 3600. Subtraherar med 2000. Då har vi 60 plus minus. 3600 minus 2000 är 1600. Då är det roten ur 1600. Då har vi 60. Och därmed subtraherar med 40. Som ni ser nu har vi 100. Och vi har ju 60 plus 40 är 100, 60 minus 40 är det 20. Så ni ser det. Okej? Okay? Då har vi tabellen här nu då. Nej, vi behöver inte tabellen. Därför att bestäm extrempunkternas koordinater bara. Så en av dem här nu är 20 och. Här är det 100 och. Nu ska vi läsa y nu då. I när det är 20. Vi börjar med den. Så har vi 20 upp till 3. Så tar vi 180. Multiplicerar med 20 upp till 2. Och där är med 6000. Multiplicerar med 20. Och där är med 45000. 45. Mm, om vi räknar nu med mina räknare så har vi 8000, så tar jag med 180, multiplicerar med 400, och där är med 120000, och där är med 45000, så fick vi 101000.
Så den här har vi 101 000. Okej, då har vi nu i när det är x är 100, så har vi 100, inte 1000, 100 är det, upphöjt till 3, så tar jag med 180, multiplicerar med 100, upphöjt till 2, därmed 6000, multiplicerar med 100, och därmed 45000. Så har vi 100 upphöjt till 3, det är 1 miljon, så har vi 10 upphöjt till 6, så tar jag med 180 multiplicerar med, så har vi 180 multiplicerar med 10 upphöjt till 4, och därmed 6 multiplicerar med 10 upphöjt till 5, och därmed 45 multiplicerar med 10 upphöjt till 3. Så har vi 10 upphöjt till 6, så tar jag med 180 multiplicerar med 10 upphöjt till 4. 10 upphöjt till 4. Jag ska förklara då. Den här blir 10 000 ju. Den här. Så det är därför jag har skrivit 10 upphöjt till 4. Där, därför det är lite lättare. Och den här blir 600 000. Det är därför jag har skrivit 10 upphöjt till 5. Så jag får 5. Och den här blir 45 000. Ni förstår den där 10 upphöjt till 3. Så. Plus 6 multiplicerar med 10 upphöjt till 5. Plus 45 multiplicerar med 10 upphöjt till 3. Så har jag negativ 155 000. Negativ 155 000. Så i den här är negativ 155 000.